Men jag säger ju det, om nissarna inte klarar av att göra alla julklappar innan julafton så får vi ta avsked hela bunten. De är ju helt värdelösa. Nej, exakt. Och det förstår jag också. Men alltså, vi kan ju inte bara ha det på det sättet. Åh, hej allesammans! Välkomna till tomten här på 3 december, tror jag det är. Idag är det en väldigt vacker dag. Egentligen helt mörkt här utanför, men idag så är det bara att hämta sin mugg choklad och så ska vi ta och kolla in vilket spel det blir idag. Väldigt bra julrim från tomten där. Så vi hade tänkt att ta och öppna lucka 3 och den kan vi inte se. Vi kanske undrar varför tomten ser ut på det här sättet här men inte så här. Det är bara för att för det första så rakar jag mig inför den här julen. Jag tänkte att fan, det var väldigt mycket skägg att hålla hand om och det behövdes jävla massa skönhetsprodukter och skit för att hålla uppe det. Så att jag tänkte att jag har redan råkat svära för vad jag är redan. Jag tänkte att denna julen så ska det bli någonting annorlunda då. Och då tänkte jag att om jag rakar bort mig så får vi se hur det blir helt enkelt. Så alla de här bilderna och statyer och allting på mig. Folk är helt obsess med mig av någon anledning. Alla de grejerna är väldigt utdaterade helt enkelt. Det är så himla 2017 alltihop. Men vi ska ta upp den ruta 3 som ligger här nere. Och ska vi se vilket spel det är. Så här kan vi hitta en till choklad och på den här chokladen kan vi hitta en, vad, en korv eller någonting. Ja, helt ärligt, ingen aning. Vad i blomman det där? Ni kan nog lista ut bättre vad det är, vad jag kan lista ut. Nu håller den på att smälta här och så. Ja, fy fan, fick jag på dräng. Ja, okej, så spelet som ligger här bakom kan du ju se här. Okej, så spelet vi tänkte köra idag heter Vem var det som fes? och det är ett väldigt gulligt spel enligt Marcus. Det har han sagt till mig. Ska vi ta och testa och köra detta spel? Ja, vad händer här, du? Oh, här vi ligger och sover. Ja, oh, nu kan vi gå. Okej, hoppa med den där, ja. Gå ut i dörren. Walk up to the mailbox, okej. Left control. Dear Gomez, please meet me at top of village. I have something very important to tell you. Today is special day, geezer. Okej, vi måste upp på skiten här. Klättrar vi upp för tornet här bara. Åh, vi kan hoppa upp på den här. Okej, så hej. Är inte du en geezer här? Och så hoppar vi till den här. Och sen, okej. Hej du. Det var inte du som ville snacka med mig, okej. Okay. Hoppar vi en högre upp. Hopp. Och hopp. Och hopp. Och okej. Okay. Hej. Ha! There are you. Today is special day. Adventure is ready. It's Gomez time. Any time now. Just you wait. There you go. Whoa. Shit. Vad är det som tomten har förtjänat nu? En fyrkant. Whoa. Wow. Den är 3D-dimensionell. Jävlar du. Någonting händer. Blända mig du. Var det han som fes?
Den har massa kraft i sig. Use AD to change your perspective. Nej. Jag är inte säker på vad detta innebär. Men någonting dåligt har säkert hänt. Ja, där var det slut. Datorn stängde av. Oh jävlar, datorn går igång igen ju. Fan, jag har ju till och med 640k ramvinnare. Nu är spelet igång igen. Ja, den gick till spelet direkt istället för att gå till själva menyn. Någonting känns lite fel med den här menyn, va? Lite grann bara. Och vi vaknar upp igen, fast med våran hatt på oss. Så vi kan zoom, zoom och zoom, zoom. Yeah. Dun, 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 dun. Så mysigt landskap det här är. Jag hoppas ni har en oboj i handen just nu. Gomez, something went wrong. I need your help. I was sent to guide you. I am Dot. The hexahedron has been fragmented, shattered and scattered all over the world. You must restore it. Without it, everything will collapse. You have received a gift. A great secret has been revealed to you. There is a world beyond your village. And dimensions beyond the ones you occupy. This door leads to the outside world, but for now it's sealed shut. The marking on it indicates that it won't open until you have collected at least one cube. Vad bra att de skrev det. There are many such doors in the world, each requiring more cubes than the last. To reach the end of this journey, you will need to find all 32 cubes, but first you must leave this place. There are 8 cubes bits in this village, like this one right here. Together they'll form a full cube, which can you can use to unseal that door. Find them. So quick recap, shiny golden cubes, very important. Gotta find them all, or else the universe collapses with you in it. No pressure. And remember, use DNA to change your perspective. Now get going. Whoa. Så den här egentligen, det är kul för att den här är egentligen längre. Den är i mitten av ön här, men här är den inte det, så jag kan plocka den härifrån. Fast även egentligen var den i mitten av ön. Det är jättekonstigt. Så vi kan hoppa upp här. Vi kan hoppa upp här. Och så kan vi bara, wow. Och nu är vi bakom, wow. Ja, nu kan vi gå runt här. Wow. Nu kan vi gå in här. Fast det kanske vi inte vill. Wow. Nej, där fanns inte ens en ledge. Okej. Okay. Då tar vi hoppar in här och hoppar upp här. Och sådär. Wow. Hur fan hoppar vi dit? Det var helt omöjligt egentligen. För vi var egentligen nere vid den där lilla råttan. Här har vi ingenting. Åh, vi har en kub här inne. Yay. Hopp, hopp. Whoop. Yeah. Vi har en kub där uppe. Så jävla mysigt spel. Precis vad Tomte ville spela. En sån här trevlig 3 december. Trevlig 3 december. Det här, vad fan ska vi göra här? Åh nej. Åh jo. Ja. Wee. Så jävla bra. Woo, yeah. Åh, där fanns en kista som var lätt att komma åt det hållet. L-shift. A treasure chest. To open it, face it from the front and press L control. Left control, but okay. A key. You have found a key. Keys can open any locked doors, but can only be used once. Det är lite weird. Vi har redan varit längst upp, så dit behöver vi inte gå. Men vi kan hoppa ner om vi går på det här sättet, sådär. Då kan vi gå in i en dörr. Här har vi en kub. Bam. Finns det något annat i den här dörren? Nope. Då går vi ut.
Jag har lyckats hitta 5 delar än så länge. Det är väldigt bra, men det är fortfarande väldigt få. Bam. Hoppa in. Här kan vi hitta en karta. Och så nu kan vi se vad allting. Yeah, I found a treasure map. A map of what to wear? I don't know. Figure it out yourself. You are back. You were gone a long time. Okej. Ja, här är min dörr. Tills vi går in i den här dörren. Ska vi se. Jag har en tapet som är bortdriven. Det var väl löst var det. Då går vi ner hit. Eller huset på berget är kanske bra att veta någonting om. Vi testar att gå dit först. Här, vad fan finns här? Vi går in i den här dörren. Hej. Oh! Man kan se var dörren ler någonstans. Okej, det visste jag inte. Vad finns här då? Finns det någonting viktigt? En tavla ut, eller? Men du har också en sån festgrej. It's been long time. It's your turn now, I'm tired. Plus there's the eye thing. Och så är det jag i baktiden då, eller? Kan jag liksom kolla här också? Ja, okej. Okay. Okej, så jag kan komma ihåg det rummet ifall jag varit där tidigare, inte? Där har vi redan gått ner. Här har vi redan gått in. Alla dörrar är öppna ifall jag har gått in nu. Okej, fan vad bra. Okej, går vi ner. Oj. Här är en till dörr. Vad finns här inne? Det undrar jag. Här finns ingenting. Fast också en kista precis bakom där. Kan vi gå in här? Ja, det kan vi. Gött, härligt. Toppen är ett facet. Ja, okej. Jag råkar klicka på skift. En till nyckel. Yeah, okej. Så. Så jävla weird sätt att röra sig på. Alltså. Älskar det. Har jag missat något ställe? Hur mycket... Åh, här kan man se. Cool meny. Där, okej. Treasure maps. Den där säger man typ ingenting. Jag har bara 5 stycken. Kan jag komma ner dit då? På de här dörrarna varit inne. Jag kan inte se den här grejen så jag kan inte riktigt kolla in den här. Så har jag varit inne. Nej, jag har inte varit inne. Va? Men vadå, har jag inte varit i någon av dem här uppe? Tydligen inte, va? Jag tyckte jag var helt säker på att jag hade varit där inne. Så att det var därför jag inte ens ville kolla det. Men tydligen inte, då borde den sista vara typ här i då. Ifall jag inte varit där i eller. Ja. Ja, okej, där har vi hela. Zing, da-da. Så bra. Nu kan vi gå hela vägen ner. You did it! Now you can unseal the door. Let's go. Japp, så ska vi se. Oj. Oj. Nej, vad fan! Jag vill inte hoppa ut. Jag vill gå ju bara. Här. Åh nej, jag dog av det. Jag vill se den i 3D så här. Jävlar. Ja, den väntar. Åh jävlar vad konstigt. Nu jävla optical illusion eller lite sån här. The door is unsealed. Are you ready to begin your adventure? Let's go in. Hey, listen. I know this is your first time outside the village. So if you get lost, you can use the world map. Press escape to bring up the world map. Här har vi the world map. Jävlar, ja. Det här var inte en normal world map. Okej, så nu är vi utanför. Just that. Oop. Jag älskar så här. Det kan gå mycket snabbare. Jag behöver inte klättra hela vägen till höger sida. Jag behöver bara vända den så. Så är jag liksom redan på höger sida. Och här är det så här. Det är så jävla långt dit. Nej. Ha! Det är så jävla långt. Vänta. Fan. Här är det verkligen bara hoppa där.
Så här hoppar jag egentligen så skitsvåra hopp som är inne så. Men det gör ingenting i den här dimensionen. Så jävla gött. Ja, nu är jag här. Oj, oj. Kommer vi. Ja, här var det mycket lättare att samla sådana här. Av någon anledning. Oj. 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 Oh yeah! Två stycken vös. Jag öppnar dörrjäveln alltså. Wow! Check this place out. Feels pretty important, eh? Let's have a look around, shall we? No way, it's another door. I told you there would be a lots of doors. This one requires 4 cubes. This one 8 cubes. And this one 16 cubes. This place, it's like some kind of important door place. So I don't know. That's why you're here. Now go find those cubes. Så nu har tomten spelat detta spelet då, och det är 3 december och allting sånt där. Ordet för idag är lycka, för att lycka är bra att ha, och det är det tomten vill ge dig idag. Ha det så bra, tummar upp videon som Marcus sa, och så får ni ha det så bra idag, hejdå, idag, och sånt. Hejdå.